Jag ska teckna ett uttryck och räkna ut vad termometern visar. Om temperaturen sjunker 3 grader Celsius. Och från början så är det 0 där så minus 5. Minus 5 och så sjunker då minskar vi med 3. Så här har jag mitt uttryck. Och minus 5 minus 3 det blir minus 8 grader Celsius.